Jag ska lösa den här ekvationen. Jag vill få xet ensamt så jag börjar med att dividera med 2 på båda sidan. Så Dividerat med 2, dividerat med 2. När jag gör det så går de där bort och kvar på vänster sidan så får jag x i kvadrat. Och på höger sidan, 18 genom 2, det är lika med 9. Sen för att få fram vad x är så tar jag roten ur på båda sidor. Och när jag tar roten ur här så har jag X upphöjt till 2 och roten ur. Och roten ur och upphöjt till 2 är inversa funktioner till varandra, så de tar ut varandra. Så kvar här så får jag bara ett X på vänster vänstersidan. På höger sidan så skriver jag här då ett litet tomrum och så skriver jag roten ur nio. Och Då är det så här att när jag tar roten ur ett tal så får jag bara den positiva lösningen. Men om jag tar ett negativt tal och kvadrerar det så blir det positivt. Så... Här så finns det faktiskt två olika alternativ, två olika lösningar, en positiv och en negativ. Så därför så måste jag skriva plus minus här före. Och så sen Roten under 9, det är 3 så jag skriver så här att x är lika med plus minus 3. Så den första lösningen då, x1, det är den negativa, minus 3. x2 är den positiva Tre, på det där sättet. Och nu så spelar det ingen roll om man byter plats på de här. För den här ettan och tvåan, det är bara olika index som talar om att det finns två lösningar. och Den ena är si och den andra är så. Men eh, vilken ordning man skriver de här, det spelar ingen roll.